rike män har aldrig skulder. När rike män går i säng, rike män har familjer, rike män har barn, rike män har älskarinnor som gör vad de ska. Men när döden kommer, ja då står de där, drar en rövare och chanser, dansar när livet upphört med sin atmosfär. Då vill det till att kistan klär dem vackert. Att dignitärer lever livet utan sorger och kvar. Om dignitärer får sparken, då har de fallskärmsavtal. Men när döden kommer, ja då står de där, drar en rövare och chansar, dansar upphört med sin atmosfär. Då vill det till att kistan klär dem vackert. Kungarna har undersåt, cheferna har arbetsjon, de andra köper dyra båtar för sin avgångspension. Själv har jag inget utav detta, i livet fattigt och kort. Men jag vill ändå berätta hur det ser ut när de går bort. Ja, när döden kommer, ja då står de där, drar en rövare och chansar, dansar när livet upphört med sin atmosfär. Då vill det till att kistan klär dem vackert.